Tja, Smarfen här och jag är tillbaka med en täcket med Saxman Boom. Ja, men det är mig. Ja, det är du, ja. Välkomna måste jag också få säga till alla som inte blev välkomnade utav Filip. Du kanske ser min plan här. Jag ska bygga ut mitt hus lite, hade jag tänkt. Ja, men du, det blir jättebra det. Men när du är klar med det, kan du säga till så kommer jag på KLR. Ja! Ja, men så säger vi. Just det, jag skulle göra en kompressor, ja. Eller nej, extractor heter det. Extractor? Shit, vad mycket här går till att göra 3-taps. Det gör det faktiskt. Du kanske borde göra en transmission tablet. Ja, just det ska jag också göra. Shit. Wow. Massa grejer jag inte gjort som jag ska göra. Vet du hur en Philosopher's Stone funkar? Ja, men det var väl att den återanvänder man hela tiden. Ja, men jag menar liksom vad den används till, bara som den är liksom. Nej, faktiskt inte. Nej. Okej, men den är lite cool för den kan liksom göra om olika material. Typ om du kollar på typ sten och högerklickar så blir det, tror jag, sand. Och gräs blir sten och det är rätt coolt faktiskt. Coolt. Yes, indeed. Men då används inte den någonting då? Eller? Nej, alltså den tar aldrig slut. Så det kan man kan bara göra om allting? Vad man vill, ja. Typ. Ja, om man inte en creeper. Jag tror det var så här man gjorde. Ja, ah, nice. Det här ser ju, den ser ju väldigt fin ut måste jag säga. Extracten. Va? Extracten. Nej, Philosopher's Stone. Men du, den måste man också ladda upp ju. Nej, man måste inte det. Måste man inte det? Nej. Varför har den sån där på sig? Därför man kan ha upp den, fast det gör man inte. Eller man behöver inte göra det. Men om man ska göra om, vad var det? Gräs till sten, va? Det är bara att kolla på gräs och högklicka. Eller tror du det är V kanske? Nej, men det tror jag är högklicka. Gräs blir sand. Ah, okej. Okay. Ja, men det är typ. Och sand blir gräs. Yes. Vad coolt. Ja, det är pretty cool alltså. Då kan man bara gå liksom... typ dekorera vad man vill egentligen. Ja, men precis. Jag skulle kunna göra om allt sand som är min ingång till huset till gräs. Ja, men precis. Vad smart du är. Ja, men precis. Typ. Ja, men precis, Hampus. Ja. Du, vi måste mycket sova. Bra tänkt. Vi måste sova. Okej, vänta då. I am now in my bed. Let's sleep. Now in my bed. Bad. Åh. Bad. Okej. Då ska vi se. Men varför har den så här uppladdning? Ja, just det. Du sa det att man kan det. Men då undervart till man ska ha det för. Jag vet inte. Men jag tror den kanske tar typ större områden när man högklickar och sådär. Jag kommer inte ihåg. Skulle jag kunna få 4 obsidian utav det? Det kan du få, men då får du komma och hämta det. Allt ska vara så jobbigt här i livet. So hard. It's so difficult. Oj, vete har växt här. Det är mitt vete. Om vi gör så här kanske. Jag antar att du är i ditt hus nu. Ja, men du har rätt. Det är lite kul. Det är som är lite så här. Vad heter det? Lite så här hemlig ingång typ till ditt hus. Kan du ta redstone torches längs vägen istället för vanliga facklar? Jag funderar på att göra om det så jag vet inte hur det blir då. Men, ja, men det är asgård för det typ lyser upp lite så här, så det blir spännande så. Oj, jäkla, shit, du har en liten fall där, säger jag. Ett fall? Var är du? Alltså, jag har gjort om det. Jag är här borta. Här på en liten pelare lite längre bort i den vännen. Oj, vad snyggt du har gjort. Ja, men tack. Jag har inte gjort någonting så senast. Med trägolv liksom. Ja, men tack. Det är sånt jag sist. Jag var bara där uppe typ. Oh ja, men då tar jag 4 obsidian här. Oh shit. Oj, du hade mycket sån här, vad heter det? Nicolites. Ja. Du hade bara 14, är du säker på att jag får? Ja, visst. Schist. Det är bara transmuta sen. Ja, nice. Det är lugnt. Obsidian är inte jättevärdefullt i EMC, så det är totalt lugnt. Lite fult igen att det finns transmutation, att man måste inte ens hitta diamond för ja, det är vissa anser att det är fusk. Jag anser att det är fusk om man använder det för mycket, så jag fick använda det lite, men inte för mycket. Det är ändå en del av moddet liksom. Så. Ja,
Till exempel det finns inte Take It Light. De tyckte det var... jag vet inte om det var för att de inte tyckte om det eller för att det var inte uppdaterat. Jag tror det var för att det inte var uppdaterat, men jag menar. Ja. Whatever. Jaha. Du, det var lite fult. För jag var ju och minade i det där mineshaftet jag hittade. Det var lite fult för... nedgången till det mineshaftet, det är aslångt ifrån typ. Eller aslångt bort. Och därifrån... lyckades jag komma hela vägen till ena änden utav din grotta. Vänta, vilken grotta? Den här grottan? Nej, till där du är. Till ditt hus liksom. Här borta, alltså här i ravinen? Ja. Det kanske är därför det var månljus om du kom in i ravinen. Eller? Nej, alltså jag kan visa var någonstans om du kommer till mig. Ja, det är lugnt. Ja, det är lugnt. Ja, det var lite fult för jag bara, ja men det här är ju mer facklet. Men det här är ju fil istället. Yes. Okej, okay, nice. Nu ska vi se. Nu kan jag göra ett transmutation table. Jag måste bara ha transmutation table. Transmutation table. Om du kan komma och förklara för hur det funkar. För det är lite svårt. Ja, men jag tror jag vet hur det funkar. Jag har spelat Tekkt förut länge sedan. Ja, men jag menar det här med fuel och matter. Aha. Vet du vad jag menar? Ja, så gjorde jag. Jag kan testa lite själv. Om du inte kommer ihåg så är det bara att fråga så säger jag. Ah, ja. Sen skulle jag göra en extractor, just det. Yes. Nej, men det här tycker jag blir rätt bra. Alltså. Det blir lite, det blir liksom, ha kvar naturen men ändå inte alls. Ha kvar naturen men ändå liksom ta bort den. Ändå förstöra naturen på något sätt. Mm, på ett sätt som på något sätt förenar naturen med sig självt. Förstår precis. Du? Precis. Tröjas här. Sju. Och sen tar vi bort den. Tror att jag typ utvidgat den här ravinen asmycket för jag har gjort väggarna så här. Okej. Okay. Mycket annorlunda. Nu ska jag säga, nu gör jag ett... Transmutation Table. Transmutation Table. Transmutation Table. Och då får man kvar den där Philosopher's Stone, ja. Just det. Exactly. Det är så fult med den lilla baren som är under. Jag stör mig på den. Nu vet jag inte vad du menar. Men under det Philosopher's Stone där. Ja, du menar den, okej. Ja. Den är ful, ja. Den är rätt ful. Okej, nu ser jag. Kan man ta bort bordet sen? Om man sätter ut det? Ja, med pickaxe. Okej, okay, nice. Det är inte som en, man behöver ingen branch den här gången. Nej. Okej, okay. Just det. Nu ska vi se här. Mm. Nu tror jag att jag vet hur man gör. Det finns två cirklar. Finns det? Ja. Och så lägger man i fuel. Till exempel, alltså det är där man... Man behöver inte göra det, men man kan göra det om man vill. Eller om jag säger så här, om jag öppnar mitt transmission så kollar du på ditt. Ja. Okej, okay, så att då ser jag att det finns två stycken cirklar. Ja. Och sen en så här liten fuelbar, eller fuel-delar, vet. Fuelbox. Ja, den kan man lägga i saker som kol, redstone och lite annat skit. Ja. Men den brukar inte jag använda. Det du vill göra det är att du vill, om vi säger att du vill ta fram typ sten och dirt eller något, bara sånt enkelt att byta. Ja, jag har cobblestone och massa. Ja, om du lägger en cobblestone, säger vi, i mitten av den högra cirkeln. Nej, det går inte. Jo, det ska gå. Nej, det går inte. Vad har du i den förutom det? Ingenting. Helt tomt. Jag la lite fuel där förut och sen tog bort det. Det står minus 384 EMC där. Okej, om det är så här, om du lägger i vänster cirkeln då? Nej, det går inte heller. Vad har du gjort? Och kolla, jag måste testa också göra det. Jag testar att ta bort den och sätta ut den. Jaha, vad ligger i cirkeln? Ingenting. Inget. Konstigt för mig ligger kol i. Testa att lägga redstone eller kol. Ja, det gick. Redstone gick. Jag är säker på att cobblestone går. Ja, men det är för att du har lagt fuel i den. Men ja. Okej, okay, så lägg i... Vad ligger EMC-nivån på just nu? Minus 384. Okej, okay, i så fall så får du mata den med fuel tills den når noll för att buggen när den går minus. Det var inte minus när jag började. Nej, men det var för att du mixade med fuel och så här. Och nu måste jag slösa massa kol bara för det. Ja, men du egentligen slösar inte för att du fick egentligen mer än vad du skulle ha fått. Det är därför man var på minus.
Aha. Eller, ja, typ. Nu kan jag välja om jag vill ha kol eller redstone utav det här. Ja, för att få den till noll eller plus litet, någonting så här. Nu ska vi se, nu går jag ner här till noll. Så, nu är det noll. Okej, gett. Nu testar du att lägga ingenting i fuel-grejen, utan bara typ lägg en träbit, ja, eller någonting random nu på väst. Nu kan jag lägga cobblestone i högra. Ja, och då säger den learned, om du märkte det, även om du gjorde det. Och sen, alltså det du vill byta, om du lägger i det du vill byta i vänstra cykeln. Typ trä. Ja, och kommer det upp någonting i högra cykeln då? Ja, cobblestone. Ja, då säger jag att du kan byta trä mot cobblestone. Och för att lära den här som recept kan man säga, liksom för vad man kan byta, då lägger man i grejen i vänstra cirkeln, då kommer man säga learned, och sen kan du liksom byta till det då när du når den EMC-nivån. Men om du har gjort det och den inte kommer upp, då lägger du det. Så man lägger i vänstra cirkeln för att få learned? Ja, då lär den sig alltså att den går att byta till. Okej, okay. Ja. Jag tror jag för mycket här. Jag tror jag inte fattar, men ja, men det blir bra. Jag kan man kan ju byta glowstone till redstone om man vill, till exempel. Ja. För det är båda fuel. Man kan bara byta fuel mot fuel och matter mot matter och en sån där. Okej. Okay. Ja, men då tror jag fattat. Då kan jag... Mm. Det är mycket, mycket enklare att använda en kondenser sen. Så att när du kan så gör en kondenser istället mycket enklare och bättre. Okej. Okay. Det låter bra. I promise you. Hehe. Kondensa. Good. Yes, men den är mycket enklare. Man bara lägger in en grej och sen så bara pumpar man in en massa grejer. Är det en energy condenser? Ja, precis. Okej, okay. Då måste man ha massa diamond och obsidian. Ja. Ja. Det är lite dyrare, men den var lite fancy så. De gör samma jobb, fast den är mycket bättre och enklare. Ja. Nu har jag ju klart väggen, tror jag. Nice. Jag ska göra min vad heter det? Vad heter det, Filip? Det behöver extractor. Yeah, precis. Åh gud, nej, inte du igen. Hur visste du det? Därför att du höll på med det typ 3 avsnitt. Nej. Det gjorde jag fast. Okej, nu ska vi machine block, electronic circuits. Vad skulle man mer ha nu? Man skulle ha massa sådana där. Tree-tap. Ja, precis. Massa sådana där. Precis. Trätoppar. Okej. Okay, Trätoppar. Nu har jag en extractor här. Men nasty. Precis. Nu sitter du på rätt ställe. Så att det inte... Ja, jag bara sätter den här. Vi får se vad som händer. Okej. Då skulle jag kunna... Då kan man alltså lägga i sån här rubberwood. I den. Yeah. Mm. Och sen ska man koppla ihop den med generatorn. Generatorn. Så kan man få rubber. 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 Som en kondomer. Ja. Fast lite mer gummiaktigt. Ja, men precis. Ja. Nu ska vi se koppar och gummi. Det blir slang. Va? Man kan göra sladd utan det där gummit, och man kan göra gummit utan sladd. Eller man kan inte göra gummit utan sladden. Det borde man kunna göra, tycker jag. Nu fattar jag inte vad du menar. Man kan ju göra sladd utan gummi. Ja. Men man kan ju inte göra gummi utan sladd. Så att det bara blir en slang. Förstår du vad jag menar? Nej. Okay. Du menar hur man gör alltså en sladd utan sladd? Eller alltså? Ja, precis. Aha. Det är gott. Det var random, men... Ja. Det händer ingenting. Jag kommer upp och kolla hur du har konfigurerat. Ja, vänta. Sladden kan inte gå från Maceraden, kommer jag på. Nej. Nej. Nu håller man på med stegen här. Respekt för andra. Nu får jag kommer att hjälpa dig, eller vill du klara det? Jag ska nog se om jag kan klara det själv faktiskt. Lite så här problemlösning. Ja, men det är bara att se till när... Jag tar bort alla mina maskiner nu så... Okej, vänta. Innan du gör det. Jag har tagit bort dem. Okej, men jag kan bara lära mig just så att det blir bra. Om du håller din wrench i handen, den elektriska. Ja. Okej, och sen så högerklickar du samtidigt som du trycker på M. Vad menar du med det? Kommer du på text då? Ja. Då säger du ju någonting enable, någonting disable. Om du trycker på loseless. Ja. Om den är på looseless enable, då betyder det att den alltid kommer tillbaka det när jag högerklickar. Men att den kommer dra ganska mycket på ström. Aha. För nu fick jag tillbaka alla mina maskiner i alla fall. Ja, det var ju tur liksom, men ja. Ja. Så det är nej! Det att garantera. Nej! Du fick inte tillbaka allt, eller?
Jag fick inte tillbaka Mass Raider. Mm. Det är den jobbigaste att göra. Ja, det är därför att jag ville säga det först. Åh, oh, gud vad jobbigt. Måste jag ha massa flinta igen. Ja, oh, men gud. I'm so sorry. Men jag kan ju bara använda extraktorn för att få ur flinta ur gruset. Där är din, fast det är Mass Raider närmare för att få ut den. Fuck! Okej, men då får jag... Har jag ingen grus? Oh, där, jag har flinta annars om du vill. Ja, men jag kan inte gå till det. Gör vi det här istället. Det känns som att jag vill faktiskt börja med maskinen lite nu, fast nej, fast jo, fast nej. Jag börjar klart på tak egentligen. Ja, liksom jag håller på att fokusera allt på mitt hus, så du fokuserar på den här maskinen. Jag fokuserar på allting samtidigt, så det lönar sig inte, har jag märkt. Kommer det ingen flinta för? Därför att man kan inte använda extractor för att få fram flinta. Det är mestadels man använder. Har du sagt till publiken att du ska köpa ny mus imorgon? Nej, men ja, idag var det faktiskt ska jag köpa en ny mus. Och det är en Sensei. Eller Sensei, eller man vill säga. Steel Series. En applåd för det! Yay, woo! Klippen hör det här ut igen. Det hörs inte så högt faktiskt. Nu då? Nej, det är ganska lugnt. Okej, jag har sänkt min mic lite. Så jag hade den på, när jag läste så mycket hade jag den på det här... Så man hör allting, du vet, det här, ja. Vad heter det? Det som vi hade när vi spelade in livestream, du vet i alla fall. Ja, det är din mix och man hör allting runt om. Ja, jag hade glömt att sätta på den på vad det var innan, så att jag hade jävligt högt. Ja, nu ska vi se, hur gjorde man en Mass Raider nu igen? Tre sådana, flinta, ett maskinblock och just det, en electronic circuit med. Yes, jag gör jättemånga sådana för du kommer bara behöva det. Ja. Liksom, du kanske tänker att ha två stycken stack med sådana är för mycket, men det är det inte. Det är inte det. Ja, jag vet, men jag har bara inte orkat liksom. Det gillar nej, det inte du att jag du, säger. Du gör som du anser är bäst. Ja, och det jag anser är bäst är oftast fel. Så... Man lär sig sina misstag så det är bara lugnt. Ja. Det är bara lugnt. Okej, nu ska vi se. Nu har vi massa sladdar här. Sen ska man ha... En refined iron. Och det är finet i rone. Förfinat järn. Vad fint det låter när du säger på svenska måste jag känna. På det svenska språket så är allting mycket finare än på det engelska så kallade språket. Va? Rasist? Ja, men lite är du rasist? Men jag vet vad. Va? Men nu blev det ju inte någon bra känsla här i gruppen. Av oss två. Kan man inte bränna glowstone? Nej. Jag tycker ändå att man borde det faktiskt. Ja, men nu är det ju så att man inte kan det. Så, okej. Nu ska vi se. Nu en electronic circuit. Åh, oh, yes. Fin och led. Nu gör jag många... Nej, det ska jag inte alls. Jag har inte lite sladdar, men... Snart får jag det. När jag ska extrakta massa rubber. Yes. Då kommer jag få mycket sladdar. Så, yes. Nu ska vi se. Nu ska vi göra mitt... Min lilla sån här tagggrej. Maserator. Yes. Jag har glömt bort hur man gör den, men... Två sten jag kan den ju faktiskt, men ja, två sten. Ja, behöver, kom på det sen. Tre stycken flinta, sen ett machineblock och ett electric circuit. Nu så, nu har vi en generator. En macerator och en extractor. Mm. Jag hade med sig, okej. Nu ska jag göra klart mitt hus. How did you get that? Ja, nice. Du kan koppla ihop det med pipe så att du kan ha dem i bakgrunden så här så att de drar. Ja. Alltså automatiskt. Ja, jag vet. Jag gärna jag har klart mitt hus för så jag kan sätta dem någonstans. Okej. Okay. För jag det är utvidgar nu. Det är där jag ska alla mina maskiner så. Okej. Okay. Jag försöker. Jag gillar att bygga under marken för då har man alltid massa plats för så här saker man inte riktigt ska synas i väggarna. Jag tycker det är ganska snyggt att man ser maskinen och allt. Det är lite så här status tycker jag. Ja, man ser lite så här lite labbig ut när man har massa sladdar. Kan vi sova sladdar. För det kommer ett skelett här? Sure thing. Vänta, jag måste nog döda den här först för han kommer inte ge sig. Die, ja, motherfucker! Det är monsters nearby, självklart. Det var någonstans. Åh, oh, han var under... Shit! Han kommer drunkna. Säg till när vi sover så sover jag. Oj, shit. Ja, jag får nog ta självmord sen så jag kan... bli refillad med maten. Varför inte bara äta mat? För att jag har ingen mat. Nu kör vi, sov. Jaha, vänta då.
Vad fint det blev. Vi måste avsluta delen här. Okej, men... Hallå? Vad tog du vägen? Jag tror det är mick laggade. Ja, det är mick laggade. Ja, men då säger vi individuella hejdå. Okay. Ja, nu hör jag det igen. Så nu kan du säga det igen om du vill. Okej, jag sa inga fina ord. Men okej, men vi säger tack så mycket för att kolla det. Tyckte om det här delen, så glöm inte lämna en gillning. Glöm inte kommentera, glöm inte prenumerera för mer. Hej då. Hej då.